Första dejten ska vi reagera på idag. Det är ett datingprogram där folk går på men en första dejt då. Jag är ingen porrstjärna. Jag ser ut som en dålig porrstjärna med mustaschen jag har odlat. Efter 3 års terapi har Dave tagit sig igenom ett stor hjärtesorg då hans lilla chihuahua gått bort. Har han gått i terapi för att chihuahuan gått bort, eller har han gått i terapi för någonting annat? För att det ska ju inte krävas 3 år av terapi för att ens hund har gått bort, skulle jag väl vilja mena. Men visst, nu vill han för en gång skulle träffa en snäll och lojal kille. Frågan är om dejten Axel håller måttet. Ja, det är frågan. Stuparen Isak söker en kurvig och självsäker tjej. Okej, okay. Den här coola Artea kommer in och visar sig vara plus size modell, blir han alldeles till sig. Förlåt. Pekos Simon i farten. Jag tycker det känns lite äckligt när man lägger väldigt stor vikt på hur någons kroppstyp är. Alltså, det är klart man kan ha preferenser. Självklart. Jag tycker det känns äckligt det när man lägger för mycket fokus på dig. Det är inte personen bakom liksom. Eller jag vet fan. Ja, vi får se vad jag kommer tycka. Jag kommer antagligen med att piss. Jag kommer med att piss genom antagligen hela avsnittet. För jag brukar göra det när jag tittar på sådana här program. Jag tycker det är cringe, men låt oss börja titta. Jag kommer också behöva pausa typ hela tiden. Jag är ledsen! Jag är ledsen alla som fucking klagar av att jag pausar för mycket. Fuck er! 1. Jag pausar hur mycket jag vill. 2. Om jag inte gör det, då tar SVT ner klippet. I am sorry, nu vet ni. Först ut bland alla kärlekstörstande singlar i första dejtens restaurang är Dave, som precis börjat känna igen sig själv. Ja, har vi han. Dave med chihuahuan då. Jag är väldigt nyfiken på att veta mer om terapisessionen. Please tell me more. Välkommen. Tack så mycket. Vad snygg du är. Tack, detsamma. Tack så mycket. Jag är väldigt fixad. Det är alltså... Det är dock väldigt roligt. Jag kommer bara, fan vad snygg du är. Ja, men det är ju för att ni ser för fan likadana ut nästan. Tack så mycket. Vad snygg du. Kolla på den här mannen. Alltså visst, de är inte så lika, men det är fortfarande, det finns absolut likheter. Det är ju 2 män med nästan samma frilla och skäggstubb. Jag menar, vi har den här mannen. Tack, detsamma. Tack så mycket. Och så har vi den här mannen. Ja, det var roligt. Fan, good for you att ni tycker att själva är snygga. Men det är ju komiskt ändå. Fan, vad snygg du var. Det är som att säga min egen spegelbild. Dave har nyss tagit sig igenom en stor hjärtesorg, men nu är han redo. Tänk på. Yeah. Jag hoppas att det handlar om liksom att han har brutit upp med typ ett ex eller någonting. Jag hoppas fan inte den stora hjärtesorgen är chihuahuan. Alltså visst, det är klart man blir ledsen om ett hund dör. Självklart. Det är som ens lille barn. Jag fattar. Men som sagt, det ska inte ta 3 år av terapi och komma över det. Det är inte rätt. Ja, när hunden dog så var det en väldigt traumatisk upplevelse och Vi är lika gamla han och jag. Ibland när jag ser folk som är lika gamla som jag själv, då känner jag så här: varför ser han ut som en vuxen man och jag ser ut som, vad fan ser jag ut som? Ja, jag har odlat en sorglig mustasch. Det har jag gjort. Men det, han känns så mycket mer liksom vuxen än vad jag gör. Jag vet inte. Alla som tittar på sin egen ålder kanske känner det när man jämför sig själv liksom. För att man ser ju inte på sig själv på samma sätt som andra ser en. Men ser jag och den här mannen lika gamla ut? Jag menar, här sitter jag och ser ut, vad ser jag ut som? Jag ser ju mig själv här, som att jag tittar på mig själv och bara tänker, här sitter jag med en vargtröja. Jag menar visst, jag ska ju inte på dates, jag är ju inte uppklädd liksom. Men I mean, ja, visst, okej, okay, yep. Jag fick posttraumatisk stress som jag har fått dela med nu efteråt och gått i terapi. Vet att det är hunden? Nej, men Dave. Alltså, oh. Okej, han fick alltså PTSD för att hunden dog. Ja, förlåt, jag ska inte skratta. Jag skrattar, det är inte kul. Det är inte kul, sluta skratta. Det är inte kul att hunden dog. Ja, förlåt. Förlåt, Dave. Det var säkert, det kanske kommer någonting här. Det kanske dog på något sjukt traumatiskt sätt. Jag menar, det kanske inte bara somnade in av ålder. Det kanske var något annat. Då förstår jag med. Vi låter han berätta. För att hitta tillbaka till mig själv, för det var liksom som att en del av mig försvann. Det är väldigt söt dock. Det är väldigt söt hund. Ja, den var gullig den. Ja, men hur dog den? Var du somnade in eller var du tvungen att liksom döda den med dina bara händer? Eller varför blev det så dramatiskt? Åh, jag skaffade honom ihop med mitt ex. Den är jävligt söt dock. Den är ju för jävla söt. Titta på det lilla ångestduket. Fy fan. Okej, han skaffade hunden med sitt ex. I've been there, done that. Tycker jag också att den är söt för att den är lite lik Edna, kanske. Och när jag och mitt ex gjorde slut så var det liksom min partner och jag har varit singel i 9 år nu. Hur gammal är det, Villar? Hela livet kretskar den där jävla hunden. Dave. Jag känner så här någonstans.
Redan nu, förlåt, vi hoppar in i det nitty gritty analys direkt. Men när man blir så här, man bara, okej, han skaffar den här hunden med sin partner. Och han har också varit singel i 9 år, vilket de gjorde alltså slut när de var 21. Ja, det är ju ändå rätt länge sedan ändå. Alltså, man var ju rätt ung då. Jag menar, förhållandena jag hade back then, det är klart de var viktiga för en och de kändes på riktigt och så här. Men alltså, nu i retrospekt så känns de ju jävligt långt bort, måste jag ändå säga. Men skitsamma, det känns ju lite farligt. Jag fattar så här, jag fattar man kan bli ledsen. Jag blev också väldigt ledsen när jag gjorde slut när jag var typ 21-22. Otroligt ledsen faktiskt. Men det känns ju jävligt farligt att ersätta human interaction och liksom mänskliga relationer med en hund. Det känns som det finns många som gör det. Visst, det är bekvämt för att liksom ju hunden kommer att älska dig oavsett vad. Det är klart det känns skönt att det är någon som verkligen älskar en. Det känns inte, ja jag vet inte, det känns inte så hälsosamt. Men skitsamma, skitsamma, jag ska inte döma Dave på förhand här. Helvete vad de går på date tidigt dock. 12:26, 24 mars, det är dagen innan min födelsedag. Dagen innan min födelsedag var de på date här 12:26, då satt jag i Paris och åt någon god fucking lunch eller vad fan jag gjorde. Fan vad jag levde life då, drack ett glas öl, bubbel, jag minns inte. Men okej, tidig date, det förklarar ändå om dejten blir stel, så förklarar du ju här ändå. Jag menar, man går ju inte på date 12:26 på dagen, det är ju för tidigt. Då är man ju inte redo för någonting. Vi har gått igenom allt. Hur mår du idag? Idag mår jag bra. Jag är tillbaka. Förlåt! Det är om du råkar säga det här, fucking förlåt. Alltså, det är inte meningen att skratta. Det är inte meningen att skratta. Jag vet inte hur, såklart, du gick igenom post-traumatic stress. Det är klart det var jobbigt. Men det är, ja... Det är ju en hund, det är ju inte, ja, förlåt. Jag tänkte såhär, det är en hund, det är ju inte ett barn. Fast det blir också som ett barn, jag fattar ändå lite grejer. För jag menar, jag har en hund själv. Även om jag primärt bor med mitt ex, så är det ju fortfarande liksom, jag älskar ju det lilla helvetet över allt annat. Men det är fortfarande ett husdjur. Även om det kan vara, även om hundar kan vara otroligt mänskliga ändå, så är det, det är fortfarande djur. Man vet ju om, när man skaffar den så vet man, du kommer dö innan mig förhoppningsvis. Du blir ju inte så jävla gammal du. Och det blir jag, så att man är ju medveten om du inte skaffar typ en sköldpadda eller en papegoja, ja, då kan du ju bara räkna med att det här djuret du skaffar kommer dö innan dig. Du kommer bara se den dö. Och så måste man ju bara liksom så här acceptera att så här är det. Detta är ju värt det ändå förhoppningsvis. Skitsamma, vi ska hoppa, ja, vi ser dem dejta. Det här är skitsamma, det här är ett jävla sidetrack. Jag har nu kraft att liksom leva, göra saker, träffa någon och sluta vara ensam. Ja, oh, det var ändå fint. Ingen ska behöva vara ensam, det tycker jag inte. Du verkar jättegullig. Du förtjänar det bästa, Dave. Absolut det bästa. Förhoppningsvis kan du komma in en annan och liksom ta den platsen. Och så kan du skaffa kanske något annat djur. Eller kanske inte alls. Ni kanske absolut inte borde göra det. Om det var jobbigt sist kanske det blir ännu värre nu. Men fan vet. Jag vill träffa. Ja. Du vill träffa en kille. En snäll kille. För en gångs skull också. Ja, någonting mer. Trygg, lojal kille. Lojal är väldigt bra. Ja, det är väldigt bra. Det är väldigt base-egenskaper hos en partner, skulle jag vilja säga. Snäll och lojal, det är ändå, det låter som du beskriver hunden nu i för sig. Åh, förlåt, jag känner mig så jävla taskig. Det är inte meningen att vara ett fucking rövhål. Jag tycker inte om att vara dig. Det verkar skitgullig. Jag hoppas fan han träffar en riktigt jävla. Jag hoppas han har snubben som kommer in. Det är fucking det trevligaste helvetet som existerar på jorden alltså. Fan vad han förtjänar dig. Alltså, killar som kan dansa också och kan röra sig, det attraherar mig jättemycket. Alltså, ja. Ögonen blir liksom hjärtformade. Jag hoppas det kommer in en riktigt dansant snäll kille nu. Fan vad jag hoppas det är. Oh, det vore så kul. Ja, det vore väl kort. Nej, det... Ja, oh, det var svaga moves. Förlåt. Det var svaga moves. Jag kan typ... Ja, det där är ju som när jag dansar för fan. Men om man är snäll och lojal nog, ja, det återstår att se. Det hoppas jag fan att du är. Jag menar, det är väl för fan det minsta man kan fucking förvänta sig av någon man dejtar. Att de är snälla och lojala och inte beter som ett fucking rötägg. Nu vet jag att det finns otroligt mycket rötägg där ute. Alltså otroligt mycket rötägg. Jag förstår inte vad det är för fucking fej på dem. Gå i terapi. Om du är elak mot andra människor, gå i fucking terapi, din sjuke fan. Var bara snäll och trevlig. Hur svårt är det? Mina kompisar, alltså skulle de beskriva mig, så skulle de ändå så säga att jag är väldigt... Den här mannen säger för fan också äldre ut än vad jag gör. Axel 26, Stockholm. Vad är det, TV som gör det? Hade jag sett 10 år äldre ut om jag satte mig i den stolen? Det kan vara så, jag vet inte. Öppen, accepterande. Gud. Oj, den lille kiken, spänningen nu. Jävla spänningen. Glad, men också så här. Väldigt så här. Märklig stämning här ändå. Nu har jag inte lyssnat på allt vad de säger, men det känns som det är märklig stämning. De stirrar på varandra förvirrat. Jag antar att de inte vet vem som är människan de ska träffa. Fast de sitter väl alltid i baren när de ska träffa någon i det här programmet. Så det är ju rätt lätt att räkna ut. Ja, det är det helvetet som sitter där. Ja, kom igen nu, lite karisma, lej lite. Just att jag är väldigt så här frispråkig. Och liksom, jag bryr mig inte om folk tycker och tänker. Så jag
gör bara det jag känner. Det är lite stelt att de måste placera det. Alltså jag hade, hade jag varit med i det här programmet, jag hade ju bara vinkat som en idiot, som det fånet jag är. Man bara... Hallå, ja. Hej, hej. Sorry. Det är trevligt att träffa dig. Ja, samma. Trevligt. Vi fångade ögonkontakt genom den och när jag förstod att det var min dejt så blev jag glad. Okej, du tyckte han är en babe. Han är redan med rätt baby av alla två. Det är ändå två välvårdade, fixade män vi har att göra med här. Det, liksom, det finns inte en finne i sikte på någon av de här männen. Ja, fan så skön ut. Vad sa du, ett glas? Kranvatten. Kranvatten, is och... Ett glas kranvatten kan du väl för fan inte ta? Det var det tråkigaste! Det var det tråkigaste! Vad säger... Nej, det kan man inte göra. Man vill ändå göra ett bra första intryck när man kommer in och visar att jag är ändå en festlig person. Du vet, visst, du behöver inte dricka alkohol om du inte vill göra det, men du kan väl för fan ta något roligare än kranvatten, eller? Minuspoäng! Och citron? Nej tack, bara vanligt. Bara vatten, ja. Jag är jättebasic när jag kommer till dricka. Oh. Vad mig? Ja, det var... Du tog det mest basic som existerar. Det som inte smakar någonting. Du tog det enda vätskan i hela världen som smakar mun. Det smakar ju bara insidan av din mun. Shit, kranvatten. Minus, stort minuspoäng. Okej, okay, så jag dricker inte alkohol. Ja, men fan vad modigt om det är också att gå på blind date och inte dricka alkohol. Ja, men man kan väl ta ett glas juice eller något? En lemonad, vad fan vet jag? Man behöver inte ta kranvatten. Det måste ju bli en cola. Ta en fucking cola. Nej, kranvatten. Blir det, ja. Krona vann. Det är bara jordens mjölk. Alltså jag har haft en bästa kompis förut som inte alls gillade alkohol heller. Mm. Så. Men man behöver inte gilla alkohol, man kan få dricka något och smaka någonting. Ja, jag blir stressad. Jag blir stressad. Jag hade inte varit så snäll. Dave är alldeles för snäll. Han är för snäll. Jag vet att jag har ett gott intryck, men jag hade skämtat på den här bekostnad direkt. Jag hade direkt sagt, vadå? Ja, men en skiva citron eller hatar du cola också? Du hatar smaka generellt, du. Att han hänger i gejsvängen, det var väl lite skrämmande för mig. Men... ingenting som jag ser som ett hinder. Det beror väl lite på vad han gör där. De pratar med uteställ nu. Jag måste klippa ner här för det var en jättelång utläggning. Jag läser att jag kan ta med allt. Jag ska kunna ta med allt. I cannot. Men okej. Okay. Så de pratar om de brukade gå ut och festa och sådana grejer. Och då berättade Axel att han brukar gå till Backdoors med en gayklubb här i Stockholm. Och då berättade David att han är inte en del av gaysvängen. Och att han tyckte att det var lite läskigt nu att Axel var med i gaysvängen. Och då hade jag först tänka så här, men varför är det läskigt? Vad är problemet med dig? Men sen la han till, det beror på vad han gör där. Så jag förstår. Han kanske tänker att han är liksom och bara, du vet, getting them boys, så att säga. Så att säga. Och det kanske inte är så roligt om man ska dejta någon, att de liksom är ute och, du vet. Han vill att det skulle vara någon som är lojal, så att han kanske är lite så här. Han kanske har lite svårt att lita på andra människor här. Han kanske tänker att bara för att man är ute liksom i den typen av miljö så är man ute och raggar. Det behöver man ju inte vara. Jag menar, man kan ju vara där ändå. Men, okej. Okay. Japp, jag fattar. Är ni lite hungriga? Ja. Ja, hur går vi till att sätta er? Men det verkar inte så på honom att han är där för att slina runt, liksom. Ja, nej, det är väl inget. Det får man väl göra som man vill, I guess. Men om man nu är öppen för att dejta någon på riktigt, kanske man inte är ute efter att slyna runt, så att säga. Förhoppningsvis har man ju lagt slynandet bakom sig. Bakom sig då. Är redo för något nytt, kanske. Det, man kan ju hoppas. Ja, vi har fetischmannen. Nu kommer fetischmannen, han som gillar plassar. Jag vet inte om han är så fetischig, men det känns som det. Men man är så specifik med utseende grej. Jag menar, att säga så här, jag gillar kreativa människor, till exempel. Känns inte så fetischigt. Att säga, jag gillar plus size girls, direkt så blir man ju så här. Det hade varit samma, det hade varit osmak. Om man var så här, jag gillar riktigt smala tjejer. Mm, nej, det, då känner man ju, det här känns... Det här känns inte bra. Alltså det känns inte bra alls. Du kan ju säga det om vad fan som... Jag menar, vi kan vända det till vad som helst. Jag gillar tjejer med riktigt stora pannor. Man blir så här. Okej, okay, varför det? Varför är det viktigt? Varför är det det första du lyfter fram? Men okej, okay, jag ska inte döma på förhand. Vi får se vad han säger. Men jag är suspekt. Här kommer min tolkning av Chekhovs måsen. Måsen, nu händer måsen. Okej, okay, måsen, gör din grej. Oh. Ståupparen Isak är i alla fall social och pratglad. Ja, helt enkelt en supertrevlig hyvens kille. De gillar större kvinnor. Det är så man lägger till, det är skitkonstigt. Men han är tvungen att säga att han gillar större kvinnor. Han har inte sagt det, men jag har ju läst det och jag vet ju om det. Så att vad fan, ja, vi får väl säga. Han kanske gör det på ett smooth sätt, men jag är så jävla suspekt i detta. Och, nej, men jag tror jag är ganska bra på att sprida bra stämning omkring mig. Det är nog det som definierar mig som en god gubbe. Jag är bra på att sprida god stämning. Ja, så ska det vara. Enda god stämning i Göteborg. Där finns det stora kvinnor och det gillar jag.
Tjena. Tjena, tjena. Hur är läget? Det är bra. Härligt. Är bra. Du är glad. Det är härligt. Det får man försöka med, tänker jag. Jag tänkte säga det, han är jävligt taggad. Fy fan vad taggad han är. Hela han lyser med solen. Så han verkar ändå snäll. Jag vet inte fan. Det kanske inte är så konstigt som jag framställer det här nu. Vi får väl säga vad han säger. Men så här, jag är suspekt på dig, hör du. Häng på. Ja. Jag vill träffa någon som får mig att skratta, tror jag. Är nog det viktigaste. Och någon som då förstår mig. Och någon som jag förstår. Någon som är lätt att prata med. Okej, men här säger han ju vettiga saker. De kanske bara vinklat i programmet. Det kan ju vara så också. De kan ju ställa väldigt ledande frågor. Jag vet ju inte. Alltså ofta i sådana här program, där finns ju någon som ställer frågor bakom kameran. Så att ibland så vill de ju driva. Om man bara nämner minsta lilla som känner att det här är bra tv, då brukar de ju jobba fram det och ställa mer ledande frågor på den banan för att få fram ett bra sajt. Det kan ju vara så. Jag ska inte kasta den under bussen helt och hållet. Här sa han ändå någon som får mig att skratta och någon som är roliga såhär. Vilket är ju vettiga liksom saker att säga om en framtida partner. Jag menar, för det är ändå trevligt om man har kul ihop och så vidare. Man som också gärna är lite nördig eller kan nörda in sig på saker och ting. Och som också kan acceptera att jag gör det. Tror jag är bra. Ja, det låter som när jag, nu göms han lite bakom mig här. Det är inte meningen. Förlåt att ni bara ser halva hans ansikte. Han är lite dumt placerad. Hans beskrivning av en partner låter typ som det jag beskriver när jag letar efter en partner. Rolig, snäll, kan nörda ner sig i saker. Det är som jag tycker det är härligt att jag är jävla tönt och nördar ner mig i saker. Jag är ändå liknande. Det är bara plus size grejen som, men det har ju inte kommit ens. Jag vet, vi får ju se hur han lägger upp det. Det kanske, som sagt, jag borde inte dra några slutsatser på förhand här. Allt bra? Ja, just, ja, allt vet du fan, men det är nervöst. Okay. Är det en hel del grejer är bra. Han verkar ändå rolig. Han verkar ändå skön alltså. Okej, han kanske inte är så fetischig som jag tänker. Men än så länge har inte sagt någonting om att det ska vara en större kvinna. Men jag hade ju varit liksom, hade jag varit med i ett sånt program, jag hade ju tänkt en gång extra innan jag säger någonting som har med utseende att göra. Jag hade inte sagt någonting sånt. Man är ändå med i tv. Vad du säger till dina kompisar, vad du prefererar, Fine vad du säger bakom stängda dörrar. Men i tv, eller hade jag fan vaktat min tunga. Eller nej, absolut. Man kan göra bort så jag hamnar på Dyngbaggegalan typ. Det är väl det värsta liksom. Men annars, nej, men det känns. Jag hör dig. Det kanske var bra för din karriär dock. Det beror på vad hur du skämmer ut dig. Jag menar, du är ändå ståuppare. Så lite publicity kanske är good. Känns bra. Vad vill du träffa? Jag vill träffa någon som är väldigt social, öppen. Utseendepreferenser. Ja, okej, okay. Jag tar tillbaka lite nu då. Jag backar tillbaka bandet. Förlåt att jag gick så hårt på fetischgrejen. De ställer faktiskt frågan. Det är inte han som tar upp det. Det är produktionen som tar upp det. Okej. Om någon hade frågat mig och jag sitter på en blind och inte vet vad det är jag ska träffa för någonting. Uff, jag hade varit försiktig då. Alltså, jag vet inte hur jag hade svarat med något jag hade varit med en politiker och svarat med en annan motfråga typ. Ni vet, man bara undviker att svara. Eller så svarar man något så här som går att applicera på alla. Man bara, någon som säger snäll och trevlig ut. Någon som har snälla ögon. För det kan man inte definiera. Det ligger i betraktarens öga. Så det är så här, någon med fina ögon typ. Alltså, utan att säga vad man menar med det, utan man svarar med lite luddiga termer. Det hade jag svarat. Jag hade inte gått på liksom kroppsbyggnad det första jag gjorde. Gärna plus size lite. Plus size, ja. Jag hoppas på en kurvig sexig tjej till din här sånt. Det hoppas jag med. Och så ser jag dig bara skina upp typ. Det där känns lite äckligt. Det känns lite äckligt det där. Gud, rätt är äckligt. Men han sa också plus size, vilket är ju verkligen bara kropp. Han bara, I like boobs and ass. Vad är det han sa? Isaks dejt Areta. Hon vill helst ha en kille som är längre än hon själv. Men framförallt måste han få henne att skratta. Sådana här, den typen av preferenser. Ja, det tycker jag ju också är så fucking töntigt alltså. Ja, det är så många som är så här. Är du under 1,80? Ja, då kan du tacka och säga hej då. Man bara, ja vet du vad? Fuck dig. Vad fan säger min längd om någonting? Det är på riktigt typ den tröttaste så. Nu kan det också vara för att jag är kort. Fine. Jag kanske är biased. Men det är nog samma både i den tröttaste stereotypen. Att tjejen måste vara kortare än mannen. Alltså sluta. Sluta, det är 2022. Sluta. Sluta med dig. Kan vi snälla sluta? Så här, jag kan ganska snabbt känna att så här, nej men det här är inte för mig längre. Eller det här passar inte längre. Och då drivs jag framåt av det. Jävlar vad han är pilomagisk den nu. Han sitter bara så. Åh, det var vandrande blickar. De har ju sett varandra vinka för helvete. Hej! Kul att träffa. Detsamma. Han var inte längre än henne dock. Och sätter ju höga krav. Jag vet inte hur lång han är. Men hon ser ut att vara en ganska lång kvinna. Så sätter såhär, ja kille måste vara längre än mig. Man bara, ja okej, okay, så du kokar ner till män över 1,90 eller vadå? Och sen, någon som kan få mig att skratta är, ja men typ 1 på min lista, nummer 1. Är inte det allas 1 på listan, eller vadå? Jag vill ha någon som är fet rövtråkig. Vem fan säger det? Alltså, jag menar att man har kul ihop och att det är någon som är rolig känns som det är ganska viktiga. Och så här snäll och trevlig och så här vettiga värderingar. Allt det är ju såklart i samma basically klump. Men vem man än träffar liksom, vare sig det är en dating situation eller bara vanligt socialt sammanhang, så är det ju trevligt om någon är
kul. Men visst, jag hade väl sagt samma, skulle jag gissa, om jag var med i det här programmet. Lite nervös. 100%. Jag är typ helt så, du vet, handsvetten. Jag skämtade om att jag skulle... Oh, jag på dejt. Handsvett! Jag har handsvett! Ta en shot och en öl eller någonting. Vi gör det. Vi har shot. Nej, men jag tänker typ gärna något starkt och surt. Jag hade fan tagit en shot. Det skulle vi ha gjort när du sa att de skulle ta en shot och en bär. Så han var på, varför tar ni inte shoten? Var inte fina i kanten, nu tar shoten bara. Snäll ut, alltså så här, bra energi. Jag märkte ju absolut att han var kortare än mig. Men jag tror också att det handlar mycket om att jag är ganska lång. Jag tänkte precis säga, du är väl fet lång. Du ser jättelång ut, nu vet jag inte hur lång hon är. Men han sa inte ut att vara speciellt kort. Så att, jag tror bara du sätter väldigt höga krav på. Skit i dig, vad har det med någonting att göra? Hans längd säger ingenting om hans personlighet. Men bara, man kan vara 1,85 eller 1,90 och vara fucking ass. Och sen kan man vara 1,50 och svintrevlig och jättekul. Såklart man har preferens på vad man tänder på, vad man tycker är snyggt såklart. Men vad fan? Han är ju inte pisskort, alltså kom igen. Nu tror jag det är det hon kommer att landa i, för sig det är fine. Men fortfarande videoreporter och okay. Som modell, deltid. Nej men modellande. Jag har suttit här och sagt att jag vill ha någon som kommer in som är kurvig och självsäker. Och så kommer in en plus size modell. Det där lyser pylomaurisk. Vi ska alltså in vid ert bord här på. All right. Så ta era saker för med. Yes. Jag tror att hon matchar min energi. Jag tror nästan att hon har lite mer energi än vad jag har. Kan man ha det? Du känns ju full av liv. Jag tycker att det här verkar skönt. Jag vet, jag sågade hela den här fetischgrejen i början. Men det är nog inte så fetischigt som jag fick det att verka. Jag tycker att båda de här verkar jävligt soft. Jag tror ändå man har trevligt med de här människorna. De känns väldigt enkla och pratiga så här. Jag vet inte, det känns... Alltså det som jag har bemötts av är bara att folk är väldigt så här, liksom ytliga och vill bara liksom ha liksom hela sexbild. Okej, jag måste klippa ner det igen för då snackar om så länge. Det är så mycket emellan så det går inte att visa allting. För då blir jag tagen av fucking SVT. Men okej, nu pratar om de har dejtat innan. Axel berättade att han har varit på typ 2 dejter. Man tycker att det är svårt att dejta i Sverige. Då frågade jag dig varför det var svårt att dejta. Då sa han det var väldigt ytligt att folk bara vill liksom ligga och ingenting annat. Det måste ju suga röv dig. Vad fan om man bara vill, men varför vill alla bara dig? Det är så här, nu är jag inte så insatt i liksom the gay culture, the gay community. Så jag vet inte om det är en sån sak. För de här, båda de här pratar ju om det som om det vore liksom a gay thing, att de bara vill ha sex. Vad fan, gay people vill för fan ha närhet också, eller vad? Vad är det här knulla runtandet? Vill de inte, de vill också bli älskade som alla andra. Jag förstår inte det riktigt. Jag vet inte, jag kan inte uttala mig om det är så, eller om det bara är en bild som de här människorna har. Jag kan inte, som sagt, jag vet inte. Jag är inte en del av det, så därför I have no idea. Men om det är så är det ju fett sorgligt. Fy fan vad tråkigt. Men ja, vi hoppas att de klickar då så att de har varandra. Vi får väl se. Jag har ju bara blivit sedd som typ en porrstjärna typ, känns det som. Och det är typ det sista jag vill bli sedd som. Jag vill bli sedd som liksom en person, en människa. Ja. Såklart. Man vill inte bli objektifierad. Jag vet att ni är två fräscha män och att det finns mängder av män där ute som vill liksom get a piece of that shit. Men det är klart, jag tror att typ varenda människa vill ju bli älskad och omtyckt. Det kan man inte är på rätt plats i livet och därför inte vill ha en partner. Den typen av grejer, det är ju fine såklart. Men objektifierad vill man ju inte bli. Det är ändå, alltså, eller jag vet inte, kanske någon som vill det. Jag vill inte bli det. Jag tror det, jag vet inte om jag kan bli det. I mean, jag är mest personlig, to be honest. Jag kan känna mig som en porrstjärna, absolut. Och jag kan känna mig jättesexig och vara jätteporrig. Alltså, jag vet exakt hur man gör. Jag vet hur man gör. Det uppskattar jag ändå. Fan, äg sexigheten. Det uppskattar jag. Det tycker jag folk ska göra. Nej, alltså bara för att jag har liksom vissa attribut och sådär. Så betyder det inte att jag är på ett visst sätt. Nej. Han verkar väldigt känslig. Det verkar otroligt känsligt. Med tanke på att han går i terapi i 2 år för att hans hund dog. Så är jag absolut inget slit och slängobjekt direkt. Här har vi en känslig man som behöver närhet. Fan, vi hoppas att han får dig. Jag tror jag ska ta en passad i Mare. Jag är inte så muslig av mig. Nej. Men beskriv en person som är muslig. Beskriv, det där är så grej som jag också hade kunnat säga. För jag är inte så muslig om mig. Beskriv en person som är muslig. Vad betyder det? Jag tror jag och Isak hade kunnat bli kompisar. Som att säga man gillar muslor. Men jag tänker att såhär, jag tänkte att man är instängd på något sätt. Nej, jag menade det. Nej, men vad tråkigt. Vi ska ju svara något roligt. Det var öppet mål för att hitta på någonting bara. Folk som svarar bokstavligt talat på den typen av frågor. Jag är ledsen, minuspoäng. Det var uppenbart en skämtfråga. Hur är man när man är muslim? Man bara drar bort skämt. Säg typ slimy eller något. Jag vet inte. Säg något kul. Nu skrattar han ju ändå. Men det är ju för att han är kär redan. Gillar du Ragman? Alltså jag är ganska... Eller jag vet inte, jag bor själv nu. Det är ju jag! Det är jag som sitter där! Gillar du Ragman? Ja, jo, ja,
Jag är ju själv så att det blir ju rätt mycket nuggets och pommes, va? Åh, oh, vi fan. Ja, det är jag och Isak. Fan, vi måste bli polare. Jag måste reach out. Mycket pasta pesto liksom. Det är ju jag! Åh, oh, fy fan. Åh, oh, nej, det är så att hon tänker, usch, vad äcklig det är. Det som att hon är på att säga något. Alltså, det är bättre. Jag beställer otroligt mycket mat. Jag tycker det är jättekul att laga mat, men inte när man är själv. Okej, okay, hon är en fedora-tjej eller något i den här stilen. Volt, whatever. Hon vill tycka att jag är ganska bra på pasta. Ja, alltså, jag har ju väldigt starka... Pasta-åsikten. Ja, ja. Här, pasta är typ den tråkigaste. Var du på väg med detta nu? Nu trampar du all over him. Du trampar all over Isak nu. Han bara, jag är bra på pasta. Hon bara, kul att säga, lite åsikter om pasta. Alla kan göra pasta, så att... Pasta för mycket luft. Det är inte den tråkiga, det är absolut... Va? Det finns ju många pasta som helst. Jag håller inte med henne heller, för övrigt. Jag är på Isaks sida, det är jag och Isak. Det är jag och Isak, vi är bros nu. Han vet inte om att jag existerar, men vi är bros. Vad menar du att pasta är den tråkigaste kolhydrat? Du, potatis. Har du ätit potatis någon gång? Pommes, kul, kokt potatis. Ris. Det finns ris. Alltså, vad menar du? Pasta är typ det roligaste kolhydraten. Nej, jag håller inte med henne. Minuspoäng. Minuspoäng. Ris, det finns potatis. Ja, men wow, det finns ett ris. På risfabriken. Exakt! Ja, exakt! Ris! Vad menar du? Potatis och ris? Nej. Ja, men om ris var en person så är det ju den som sitter här bak ju. Det här är ju ris personifierat. Vad fan menar du att ris är gul? Här har vi pasta i hörnet. Ser ni här? Där är pasta. Och pasta di mare. Mm. Okay. Jag frågar, vad är det för pasta? Det är en sån här snackpasta. Ja, det går bra. Åh, för fan, jag gillar Isak. Isak, han gick från att vara min least favorite för att den här fetish-grejen, som uppenbarligen inte är så mycket av en fetish. Han gick från least favorite till toppen av berget nu. Alltså, han har klättrat så jävla hårt. Vilket liksom, vilket ark, vilken character arc han har gjort. Från bot till topp. Jag gillar Isak. Ja, det är din typ då? Ja, alltså, ja, till en viss del. Jätteskön person. Ja. Vi har det lite stelt. Jag ska fan inte ljuga alltså. Jag måste ändå säga det, det känns lite stift. Men det känns som de båda är lite så här, lite rädda att liksom släppa till de, det känns som bromsen är på. Vi måste släppa lös. Nu har inte jag sett liksom allting. Så jag kan inte riktigt säga en 100% liksom. Vad menar du nu? Vad menar du nu? Nu har jag inte sett allting. Jag hoppas att menar personlighetsmässigt. För vi konstaterar precis som ni inte var ute efter liksom sex. Så då ska liksom inte det som är under tisha spela så jävla stor roll. Eller inte under någonting annat heller för den delen. Här kommer jag med en liten nota. Så jag gör så att jag lägger den här. Kanske så plockar de betalar för maten. Ja, man är i det här programmet. Jag hade först kollat så här, vem tar notan, I guess. Ska de splitta notan? Det är väl ett sådant test eller något, I don't know. Men det är kostat inte bara tv-programmet bjuder på det här. Bara, här har ni mat. Det känns som att du börjar vackla i ditt beslut här. Nej, som du satte så snabbt. Hej. Okej, jag tror vi nu att de kommer gå. För nu ska vi berätta så här, kommer vi vilja gå på en dejt till? Eller vill de inte gå på en dejt till? Jag tror ju att de här kommer att säga att de kan tänka sig att gå på en dejt till. För de tycker det är för stelt att säga att de inte vill det. Men jag känner inte jättemycket kemi, jag ska inte ljuga. Jag tror också ja. Nej, men jag tror ju nej nu. Har du Han tror nej nu? Okej. Okay. Han har ändå sett mer än vad vi har gjort. Han har ändå varit där på plats. Varför tror han nej? Kemin, det är kemin, jag lovar. Dratti. På gayparet, ja. Va? Jag tar jättegärna notan. Nej, men gud, vi delar. Nej, jag... Men gud, vi delar. Han var ändå inte så här, jag kan ta den. Vi där ju splittar den. Men sen så säger jag nej. Okej, men då säger jag. Jag tror att de är för lika, för det känns inte... Jag känner ingen gnista, liksom. Jag känner ingen gnista heller. Jag känner ingen kemi. De är för stela, de har för mycket liksom mur uppe. De släpper inte in den andra, de släpper inte till. Så jag misstänker att de kommer att säga, vi kan tänka oss att gå på en dejt till. Men jag tror inte att det är liksom, kärleken hänger inte i luften. Vill ni gå på en andra dejt? Ja. Ja. Vad var det jag sa? Jag sa nej! Sötnos, du är så gullig. Sen kan det ju också vara för att de vet att de blir filmade. Alltså det gör ju inte det lättare direkt. Alltså dejta på kamera, det har jag aldrig gjort. Men jag kan inte tänka mig att det är roligt. Det måste ju vara sjukt stelt. Så de kanske har bättre kemi om de ses själva liksom. Bra liksom matchning på många liksom plan där, känner jag. Så att det kändes bra. Det kanske är kemi, de kan bara klippt programmet konstigt. Det kändes så jävla stelt, eller? Är det bara jag? Som sagt, det är ju på tv, så det är ju jävligt svårt att avgöra liksom utifrån. Vi var ju inte där, så vad fan vet jag. Ja, men fan, good for them! Good for them! Nu till det andra paret. Oj, vänta, stopp. Stopp på belägg, vad händer nu? Vänta, det är hångel direkt. Hångel direkt! Oj, det var jag inte beredd på. Okej, okay. Go for it. Vad fancy med liten. Klassisk musslad nota, tänkte du på det? Snyggt!
Snyggt, Isak! Och återkoppling till skämt. Det märks han är stand-up-komiker då. Fan, snyggt. Snyggt jobbat. Ja, exakt så. Typiskt. Exakt så. Vad vill jag? Vill du splitta rakt av eller? Ja, vi kör. Nej, jag tror inte det. De splittar. Okej. Okay. Jag tycker att de här känns mer som homies än att det känns liksom lovey-dovey. Jag känner att det finns kemi, men inte kemi som att de är ett kärlekspar. Kemi som polare. De kommer 100% säga att de kan tänka sig att träffas igen dock. Sen är frågan om de kommer utveckla sig som kompisar. Kanske, jag vet inte om folk gör det i det här programmet. Jag har inte sett tillräckligt många avsnitt. Även om inte jag känner kanske någon direkt superspark så, så tycker jag ändå att det här var kanontrevligt och kanonroligt. Kompisar, det var det jag sa! Det var det jag sa! De kommer vilja se sig igen som kompisar! Jag går absolut på en annan dejt. Men gud, samma. Ja. Jag kände, vet du, att jag sa faktiskt exakt samma. Är det samma? Eller gud, nu lät det som att... Det fanns kemi ändå och de hade jävligt kul ihop, men det kanske inte var en spark. Det känns inte så lovey-dovey. Men det är så! Varför inte? Ja, och blir det inget romantiskt om det här så... Så har vi nya ölkompisar. Exakt, exakt. Det var det jag sa! Jag kan ändå min kemi. Vad ska jag säga? Jag kan ändå min kemi. Jag är med underground. Okej, okay. Underground. Dave och Axel fortsatte direkt på en andra dejt. Vadå direkt efter inspelningen? Eller den var fortsatt? Ja, de hånglade ju direkt. Så att de var ju liksom, de var ju pepp uppenbarligen. Ah, för ett bilder. Fylde käkar mitt i natten. Så man gillar med slur. De gick på en andra dejt. Jag säger det är ju någonting som sker i mitten. En kompis dejt. Jag sa väl dig! Kompisar är alltid bra att ha. De har hittat nya partners båda två. Och där var avsnittet slut. Tack så mycket för att ni tittat. Om du tyckte videon var rolig så ge en like, en kommentar eller något. Kan vi titta på fler avsnitt? Jag tyckte det var roligt. All right. Toodles.